Shit, vad trevligt. Ja, det är. Får komma och hälsa på dig här. Ja. Var lite ensamt där borta under tarpen. Ja, nej, men här är alla välkomna. Jag satt i min lite lägre, så att det är lite bättre. Ja, här är... Men jag, man brukar säga hos Freddan så är det ganska högt i tak. Ja, det är... Det är det verkligen. Det är så gammalt liksom. Oh. Ja, du har väl en macka till, va? Ja. Så du aldrig skulle fråga. Jag var nära på att gå upp i natt och ta den där. Nattmacka? Ja, glömde du mackorna, Peter? Jag kan säga att jag hade inte gått någonstans i natt. Om inte tarpen hade åkt ner framför ansiktet på mig. Nej. Fan vad det regnade alltså. Ja, det var verkligen. Bräkte. Ja, nu. Ja, ta den nu. Nu är vi i alla fall i Fräkensjömyrarnas naturreservat. Här i Värmland, utanför Hagfors. Oh. Och vi vandrade in här igår. Det var becksvart. Mitt i natten. Spöregnade. Så det var liksom bara att slå upp tarparna ganska omgående. Vi gick väl kanske en kilometer, knappt 500 meter. Och ja, gick och la oss direkt. Sen när vi vaknade upp här i morse så såg vi att vi hade råkat slå läger i ett stort brandområde. Så ja. Det är helt svart här på träden. Överallt. Det har brunnit rejält här alltså. Ja. Ja, så nu är det lite frukost nu här då. Mm. Och sen börjar vandra. Två nätter ute. Och vi ska göra en rundslinga. Gå runda två sjöar här i området. Mm. Jag ska testa att kasta några kast med mitt nya fiskespö. Nya spöet där. Och ja, vi ska gå en mil ungefär. Ska vi göra. Så får vi se vad nästa läge blir någonstans. Vi ska vara ute här i alla fall ett par dagar och så ska vi ha det gött, käka god mat. Ja, vandra, ha det bra. Det blir perfekt. Mm. Lite fysisk fostran på hösten. Brunnit. Ja. Ganska, vi har gått en bit nu alltså. Ja, hela första etappen här är ju bränd tallskog. Ja, och vi funderar lite på om det här är kanske en kontrollerad brand, en naturvårdsbränning. Men det är samtidigt ett ganska stort område som har brunnit här, så att ja, lite oklart. Kanske någon annan som kan svara på. Ja, men exakt. Men det är tydligt här, nu kommer vi ner till en myr här, en sjö. Och där har ju branden slutat ganska tvärt. En linje här. Man ser ju verkligen. Ja, så nu fortsätter vi. Det kommer en spång här nu. Ja, ut på myren. Mm. Där, ja. Härligt. Alltså det är hur mycket som helst. Var lunchen klar? Och då är det ändå liksom mitten på oktober. Ja. Perfekt. Jävla gott. Vitaminbomb.
Nu drar vi. Ja. Korpar. Här var det någonting rakt över oss. Man ser stjärten på den här liksom. Stor. Ja. Sommaren försvann. Hösten kom. Hösten kom. Ja. Det är härligt. Ja, det är friskt. Faktiskt riktigt skönt, behaglig temperatur att gå i. Kan det vara 10 grader? Ja. Man har ju perfekt temperatur i kroppen när man rör på sig. Ja. Inget svett i allt liksom. Ja, det är faktiskt riktigt behagligt. Mm. Verkligen. Nu är vi på väg... Ja, vi är på väg över en liten... kulle här med skog. Vi ska runda en större myr, ta oss ner till en sjö. Där ska vi leta lägerplats. Våra tarpar. Du ska prova fiska lite med ditt nya spö. Japp. Ja. Dra upp någonting enormt stort. Något rodjur ur sjön. Sjöodjur. Locknäs. Och ja, men sen ska vi fixa lite schysst käk, eller hur? Ja. Vi ska bjuda på lite tips. Direkt. Recept. Recept. Vildmarksrecept. Direkt från skogen. Ja. Det ska vi göra. Men det ska nog bli någonting som i alla fall inte helt, vi har aldrig tillagat förut tror jag. Nej, det har vi inte gjort. Speciellt, vi ska inte säga för mycket. Nej, nej. Det är tråkigt. Ni får se själva. Ja, men vi drar vidare. Ja, väldigt spännande natur här faktiskt. Det är riktigt, riktigt vackert. Det är varierande. Det händer någonting hela tiden. Det är som en mosaik. Det är som myrar och så är det upp och ner, små kullar, små öar av skog i de här myrmarkerna. Sett korpar. Ja, väldigt mycket bär. Spännande. Ja. Otroligt fint. Följer en jättefin stig här. En smal, fin stig. Den är inte mycket upptrampad den här. Ingen folk. Nej. Skönt. Ja, skönt. Nu kör vi vidare. Ja. Gropsystem. Ja, det är en grop bakom här. Ja. Jävla gropar för fångst av djur av olika arter har använts över stora delar av världen. Mer än 25 000 fångstgropar är kända i vårt land. Mm. Ja. Ja, en fångstgrop.
Men gå, i, gå ner i den då, Peter. Ja. Jag fångar det. Groparna har främst varit avsedda för fångst av älg. I vissa fjälltrakter eller nordliga landsdelar även av vildren. De ligger vid djurens naturliga vandringsvägar eller på andra platser där villebrådet brukar uppehålla sig. Mm. Täckte man de här. Då kom älgen. Klampa ner. Klampa ner. Mm. Det förekom också att man satte spetsade träpålar, ibland försedda med järnspetsar i botten av groparna för att djuren skulle kvarhålla sig i gropen. Jag tackar fan för det, vet. När man blir spetsad, mm. ja, då ligger man ju där man ligger, brukar jag säga. Ja. Ja, har jag aldrig sagt förut. Nej, vi drar vidare. Mm. Kolla på det här, björnskit. Jäklar. Det här är en nallebjörn. Ja. Käka lingon. Mm. Jag har också ätit mycket lingon, men jag är oskyldig den här gången. Ja, för det var ju min följdfråga. Ja. Nu svarar du på det. Det var inte jag, mm. det var nalle. Mm. Mm. Undrar hur gammal den där var då? Ja, svårt att säga. Oavsett hajar man ju att de trivs här. För det är ju otroligt mycket bär kvar. Lingon och blåbär. De på äter upp sig inför vintern. Som en grotta nästan. Ja, precis. Ja, det är coolt. Ja. Som ett spruckigt liksom. Blocket där. Massa mygg. Ja. Jag överlever. Mm. Och den där vill man inte ha över sig. Ja, då har vi fått upp vårt läger här. Jep, till slut. Ja, kvällen kommer här nu. Ja. Solen börjar gå ner. Vi hittat ett ställe här vid en större sjö. Det har varit väldigt kuperad terräng på eftermiddagen här. Mycket stenar, stora stenblock. Och... Ja. Nästan omöjligt att hitta en plan yta. Ja. Så vi fick söka oss ner till vattnet här och där hittade vi faktiskt hyfsat torrt, hyfsat plant. Precis i vattnet. Inte kanske helt optimalt vind för vinden då. Nej, men fukten, det var det planaste vi kunde hitta. Ja, så att det, men fint. Vackert. Riktigt vackert. Ja, uppehållsväder nu. Skönt. Ingen vind att tala om direkt heller. Nej, det slutade så fort vi fick upp tarparna. Ja, en jäkla tur. Men ska vi kika lite på hur vi har riggat här då, kanske? Ja, men det gör vi. Börja med din setup här då. Ja. Ja, välkommen hem till mig då. Här har vi min hall. Just nu har jag hängt upp min ryggsäck. Så att jag slipper vara på krypa runt på knäna och rota efter grejer. Annars kommer man in här då, i själva sovrummet. Jag har ju prioriterat en 10-stjärnig utsikt då. Så att jag ligger med huvudet här och sen så ligger jag och njuter nu på eftermiddagen av den här vackra utsikten. Som ett litet underlägg så har jag det här lite prassliga, det är som, ja, det ser ut som att det är bara papper, men det är från sån här Tyvek.
Så att det är vattentätt och slittåligt. Och ja, det tar väldigt lite plats och väger ingenting knappt. Det är för att skydda? Ja, skydda liggunderlaget då. Här har jag hängt upp min lilla belysning. Den kan man ju plocka ner sen om man vill ha den närmare sig. Den ger ju lite värme. Och ett mysigt ljus. Mm. Så här kommer jag att bo. Ja, kan inte klaga på din utsikt här i alla fall. Nej, det är, den är en 10-poängare. Och nu kan vi liksom, nu är det ju bra väder och skulle det bli blåsigt så kan man ju sänka tarpen bara. Precis, liksom. Då tänker jag så här, det är beroende på vindriktningen då. Jag, tidigare idag så blåste det från sjön och då sänker jag ner den huvudlinan som sitter fast i trädet. Sänker ner den och tar hem på de punkterna närmast vattnet där. Då får jag lite mer vindskydd då. Mm. Ja, trevligt, trevligt. Ja. Ja, men då kan ju du ta kameran så kan jag ju guida runt i mitt sovrum. Ja, trevligt att få komma hem till dig. Ja, då är vi hemma hos mig. Ja, trevligt. Jag kommer lite närmare. Kom in. Kom in. Ja, precis. Det ser nästan likadant ut hemma hos mig. Ja, men jag kör ju också en ground tarp som sagt. Skydda mot fukt. Skydda mot vassa grenar och sånt. Plus att ja, det är skönt att ha en yta runt liggunderlaget som är torr. För ibland halkar man ju av. Sovsäcken hamnar lite utanför. Då blir det inte blött. Lykta i taket här också. Snyggt. Kommer mysigt sen när mörkret lägger sig här. Sovsäck, en liten höstsovsäck har jag. Klarar -8, -9. Så riktigt gosig och skön. Kudde. Uppdåsbar. Här brukar jag dra en buff runt som örngott. Ja, lite extra kläder och mat. Lättåtkomligt här, snacks. Så nu ska vi börja med middagen. Ja, det låter perfekt. Ja. Jag är riktigt hungrig. Jag har en liten surprise faktiskt. Trevligt. Ja. Svensk ekologisk bacon. Ja, sådär ja. Ja. Oj, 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 det var inte lite du hade med. Nej, inte så otippat kanske i och för sig. Men nej, det där. Till det ska vi köra lite scrambled eggs från friluftsmat här. Okej, okay. Det där så är någon nyhet för mig faktiskt. Äggröra och bacon till förrätt. Sen till efterrätt. Kladdkaka.
Nej, det skojar. Kladdkaka. Och jag har till och med tagit med mig vispgrädde. Nej, ja, har du burit med det där? Ja, nu har jag burit med mig. Klockrent. Så att bacon, äggröra, kladdkaka och med vispgrädde då. Ja, det är suveränt. Ja, så att börja med att hälla lite vatten i kastrullen här. För äggröran ska svälla lite först. Nu kommer jag faktiskt inte ihåg hur mycket det skulle vara. Jag ska få se. Det ska vara 3-4 deciliter vatten. Där är 3 deciliter. Då tar vi lite mer. Där. Oops. Så. Ja, Peter, tanken var att jag skulle gå ner i vikt på den här turen. Så vad? Ja, du får börja med det efteråt, efter den här turen. Okej. Okay. Det är inte så jäkla mycket kalorier i det här. Det är väl kladdkakan då kanske. Ja. Men jag tänkte att vi skulle vara lite nyttiga och ha lite blåbär och lingon till. Ja, trevligt. Ja, men så rör man ihop det här då. Mm. Ser väldigt gott ut. Ja. Nej, men det här blir grymt. Får det här stå och svälla i... Eller vad det nu ska hända. Jag vet inte vad som ska hända med det här. Men jag misstänker att det ska svälla. Okej. Okay. I 10 minuter. Sen får man ju langa på det på stekpannan. Det är svälla. Ja, men visst gör det. Börjar hända något. Stå. Där. Då tar vi där. Oj. Oj. Det här kom det lite fint. Ja, värme. Och den här ånginsatsen från IKEA funkar ju väldigt bra som bärbar eldstad. Det är en ganska lagom stor eld. Ja, den skällde upp det sista. Det gör man inte för eld. En dum minut med eld och tjäna lite. Ja. Ja, kör vi lite bacon då. Den. Äggröra och bacon. Ja, det är som hotellfrukost. Ja. Testa bra. Ja. Får vi se. Bacon. Perfekt. Jättegott. Var det bra? Ja. Äggen blev grym. Ja. Mm. Och salt tog god. Härligt. Bacon. Faktiskt första gången jag testar den där äggröran. Ja. Mm. Bra. Perfekt. Ska jag käka min tallrik också. Mm. Mm. Herregud. Den där kommer jag ta med. Mm.
blev nästan förbannad, så gott var det. Ja, det var riktigt bra. Laddkaka. Nu ska man låta den här stå i 10 minuter då. Ja. Visst var vi grädden så länge. Jag tror vi klipper här. Ta en kvart där. Jag kan hjälpa till. Ja, det kan visa på lite. Ja, men jag vispar då. Ja, fortsätt vispa. Vi kör kladdkakan på gasköket istället. För veden tog slut precis här. Häller upp. Jag tror jag kan. Kan det fint här? Får vi se. Jag tror ingenting har hänt. Nej. Det är helt sjukt gott ut alltså. Den här smeten, jag skulle vilja dricka den här. Ja, men Peter, jag fortsätter vispa då. Ja, vispa din grädde du. Så. Får vi se här. Det blir någon kladdkaka. Ja, men kolla. Ja, den börjar likna. Den börjar bli grädde. Precis. Härligt. Jag har suttit här i 20 minuter nu, så det borde blivit någonting. Här har vi kladdkakan. Ja, den börjar bli kladdig i alla fall. Det är bra. Det är... Sen om det blir en kaka av det. Peter, jag har gjort smör. Ja, tro det eller ej, men det blev grädde. Ja, kolla. Det är klart. Så. Vi ser hur det går för våran kladdkaka här, som ligger och står på glöden här nu. Puttra lite om det. Kladdkaka i vildmarken. Med vispgrädde. Det ser ut som att det blir en kladdkaka av det här faktiskt. Ja. Nu ska vi se, nu är det upp till bevis här om den här håller ihop som en kaka liksom. Jag tänker att vi måste dela den på något sätt. Ja, titta. Snyggt! Åh! Hålla! Det ser nästan ut som den där björnskiten vi såg tidigare då. Tankarna slog med. Åh, kolla. Snyggt. Oj. Och sen ska vi ta lite grädde. Nu tänker jag ta samma sked här. Ja, gör det. Ser inte så. Det kommer ju se vidrigt ut. Mm. Ja, vi kör på det. Vi kör på det. Åh, så en klick där. Ja, lite, det är lite stil alltså. Ja, visst är det. Ja. Och den andra vill också ta. Ja, han vill ha. Okej, då har vi alltså
Då gör vi så här också. Ja, gör lite snyggt. Så. Då har vi som efterrätt så har vi då kladdkaka med vispgrädde. Ja, ingen mer då. Ja, men det är inte så bara. Ja, precis. Så vi hugger väl in, ja, helt enkelt. Ja, det gör vi. Trevligt. Mm. Det här var gott. Mm. Får hälsa kocken. Det här var väldigt... Hur många yxor? Eller? Ja, det är ju... lägereldar. Hur många lägereldar får den? Det är 4 av 5 lägereldar. Ja, det är... Stark 4, ska jag säga. Ja, det är det. Ja. Mm. Pricken över riten nästan är otroligt perfekt vispad grädde. Mm. Mm. Sen är det utseendet. Man äter ju med ögonen också. Du fan, det är som du äter skit liksom. Regnet öser ner idag. Gå upp och käka lite frukost där. Jag käkar frukost i sängen idag. Ja. Det är så dåligt väder. Mm. Ja, det är bra. Jag kan gå ut i köket. Nu ser jag lite. Ja, så frukost det. God müsli, förstärkt med lite älgkött. Mm. Kan det bli bättre? Nej. Och allt det här gör man i sovrummet. Ja, frukost på sängen. Frukost på sängen. Ska vi se, då har vi gått alfaleden då. Ja, precis. Nästan hela. Ja, 2 kilometer kvar. Mm. Så har du, om du vill gå en lite kortare led så kan du gå ditåt. Då är det valpleden. Mm. Sticker åt andra hållet. Vad sjukt trevligt område det här. Det är inte ett... spår av, inte ett fotavtryck, nej. Inget skräp. Nej. Verkligen lyckats här alltså. Ja, det måste man ändå säga. Det här är bland det renaste området jag har varit i. Alltså. Ja, jag kan nog... Inte ett skräp har vi hittat. Nej, det är sjukt alltså. Stigarna är smala, inte så upptrampade. Fina skyltar. Ja, fina skyltar och markeringar. Väldigt, väldigt trevligt. Och så varierande natur. Ja, du hade både skog, blandad sorts skog, du har sjöar, myrar. Ja. Ja, det... Och så kuperas, det händer någonting liksom hela tiden. Precis. Och väldigt fin vildmarkskänsla faktiskt. Så att, ja, bra jobbat Värmland. Ja, eller det här har ni gjort fint. Ja, så får vi se till att bevara det här området så här då också. Ja, gud. Nu vet vi i alla fall hur det såg ut när vi var här. Ja, exakt. Så. Hoppas att folk sköter sig. Ja, det hoppas jag med.
Nu går vi på en liten väg här, sista biten fram till bilen. Ja, lite vemodigt måste jag säga. Ja, dubbelt vemod nästan med hästen. För ja. Vintern är på väg och mörkret och liksom... Lite kallt och fuktigt. Ja. Och... Precis. Ja, men så är livet. Så är det. Livets gång. Härligt. Ja, det fanns lite skyltar också. I området. Här är lite djur. Mycket fåglar och rovdjur. Eller mycket rovdjur. Ja, de passerar. Precis, varg, lo, björn ofta påträffas inom fräka sjömyrarna. Ja, här står ju faktiskt om naturvårdsbränning också. Ja, titta. Det var det som vi trodde. Nu är vi hem. Det gör vi.